την αμυρόλη. Oh, so far. We found it. Bra jobb med det. De måste bara skjuta två pajl, det är bara sätta biten på liksom. De är ju fan i straffområdet när de... Axel Victor. Det är tre uppe. Vi måste varför jobba lite. Vad ska han med dom? Snacka! Kom igen, Viktor!
biten är ju bakifrån. Ja, kul. Kom igen Älvsjö! Ja! Nu har de vinner. Hon har kommit till det blivida målet. Sen ser jag kul. Det är så stor. Nej! Fredrik. Ta det lugnt, Birre. Titta. Noel. Ja, vill inte även ha. Markera Viktor. La femme qui vraiment il s'est vraiment la femme de l'Antonio Antonio c'est ça. On a la femme de la femme de Olé. Victor Flamo. Déjà le tiré de là. Ça c'est une utilisation encore beaucoup plus. On a des sont beaucoup plus petits que ceux qu'on a en monde. Tacka Viktor! Det är så här man nu.